Arrangörer utav svenska futures, de kommer och går, men Falu TK består. 14:e upplagan här, Mattias Pennonen. Vad är det som driver er? Ja, det stämmer att vi har kört det i 14 år. Vi tycker att det är en fantastisk vecka här i klubben. Vi marknadsför både tennisen här i området. Vi hoppas att vi gör en bra grej för Svenska Tennisförbundet. Vi får med ganska mycket. Vi utbildar linjedomare själva. Så att många små saker som vi tycker att det är jätteroligt att ha en sån här vecka. Vad är ditt bästa minne om du tittar på de här 14 åren? Har du något speciellt minne? Ja, så självklart så var det ju när Pim Pim Johansson, som även spelade lite för Falu Tennisklubb, var här. Det är ju ett jättehäftigt minne. Vi har väl även lite utländska spelare som har stuckit ut lite. Tycker jag, 2 år sedan vann en som heter Alexander Bublik, som var otroligt. Man såg på en gång att den här killen är bra, och han blev ju topp 100 nästan året efter. Talon Grekspor som vann förra året slog ju Wawrinka sen 3 veckor senare. Var också riktigt skoj att se. Är det någon du har sett här i år som du tänker, oj, den här killen får vi räkna med om 1 eller 2 eller 3 år? Ja, jag tycker han, finnen Rusovori, som är sida detta. Jag tittade på han här idag, han vann 6-0, 6-2. Spelade otroligt lugnt och fint, metodiskt. Jätteskoj att se, han kan bli riktigt bra. Sen har vi ju några svenskar här, Marcus Eriksson som kämpar på och gör det otroligt bra. Gustav Ström som tar sin första ATP-poäng, jätteskoj. Ja. Jag håller med om finländare, spelar så lugnt och ledigt och avslappnat, ser inte ut att vara så mycket ansträngning. Och du som gammal väldigt duktig spelare själv, tycker du att nivån överlag, är den högre eller lägre eller samma som den har varit tidigare år? Jag skulle nog säga att nivån, nu började vi med $10,000 första året, och skillnaden mot idag, det är att det är fler spelare som är ganska jämna. Innan så var det ju kanske 4-5 stycken som låg runt mellan 300 och 500, som stack ut lite mer. Sen de som ligger 300 och 500, de som spelade för 14 år sedan och är här nu, ser jag kanske inte så det jättestor skillnad på. Pim Pim spelade här för 10 år sedan till exempel, och jag menar, det är fortfarande ingen som servar eller slår så hårt som han. Hur tror du han skulle hävda som han tränade i 4 veckor om han kom hit? Ja, jag tror nog han hävdar sig väldigt bra. Jag har hört lite, han spelar bra på träningar fortfarande. Han är ju fantastisk. Mm. Hur många år tror du att vi får se Falu Future? Ja, från våran del så kör vi på, hoppas på kanske 20 år åtminstone. Det är lite upp till förbund och så, men det är många som är väldigt glada här i trakterna för att vi arrangerar. Och någon som är arg här hör bakom, och det ser vi ju lite spelare som tappar humöret. Du, ni har en helt fantastisk anläggning här. Fina inomhusbanor, fina utomhusbanor. Och så har ni precis här vägg i vägg en stor friidrottsanläggning. Jag förstår att Jenny och Sanna Kallur är väl uppfostrade här. Skulle inte det här vara perfekta platsen för ett riksidrottsgymnasium? Roligt att du tar upp den frågan. Du är inte den första som frågar. Jag har faktiskt fått den från flera tränare och spelare i den här anläggningen som är fantastisk. Lokalen är ju, som flera av våra spelare har sagt, som det kanske är ett av de bästa ställena i Sverige som lokal att vara på. Så absolut så är det ju ett bra ställe för ett rigg. Men det är ju Svenska Tennisförbundets åsikter som viljor som styr vart de är. Har ni visat er vilja mot förbundet och säga att vi skulle gärna vilja ha ett rigg här? Inte rigg, däremot NIU har vi. Men just förklara vad det är förresten för de som inte vet. Ett NIU är snäppet under rigg, det är alltså nationell idrottsutbildning. Rigg är ju för riksintag på ett lite annat sätt. Så att det här är precis nivån under rigg. Men just nu är det lite restriktioner på nion, säger svenska. Så att ja, vi får se. Vi får göra vad vi kan i framtid. Till sist då, om jag har kanske redan sagt till sist en gång, men allra till sist, lokala förmågor härifrån som vi kan hoppas på i svensk tennis i framtiden?
Ja, vi, som sagt, Gustav Ström och Slavic och några tyckte jag gjorde en väldigt bra koll. Gustafsson kvalade in, gjorde en jättebra tävling. Mackan är ju en old guy, men han gör ju fantastiskt bra. Frost här vann ju SM här för 2 år sedan. Tycker jag också gör det väldigt bra. Så att det finns förmåga. Nu tänkte jag ännu mer lokalt. Jag tänkte Falu lokalt eller kanske Dalarna lokalt. Ja, tyvärr en av våran bästa spelare, Edvin Gustafsson, som jag hade hoppats på här, kunde inte spela nu. Sen hade vi Filip von Friesendorf som spelade i kvalet. Förlorade tyvärr i första, men han kämpar på. Vi ska ju vara i division 1, så att, eller vi är i division 1, så att ja, det finns lite att jobba på, men det kanske kommer. Får ni cred från Tennis Sverige för att ni arrangerar Futures år efter år? Ja, men jag tycker många spelare kommer och tycker att oj, vad ska jag vara tillbaka här igen, och så många tränare tycker det likadant, förbundet också. Grymt, säger vi tack och lycka till med resten av upplagan, för vi ska säga att den inte är klar också. Om inte förr så ses vi också nästa år. Tack.